Hej allihopa och välkomna till Chris Bob XT Boy. Idag så ska vi vlogga igen. Men idag så ska vi gå till tunnelbanan. Och ni undrar varför är det då på dig på Chris Bob XT Boy? För att Chris Bob XT Boy är här! Okay. Säg hej! Hej allihopa och välkommen till Chris Bob XT Boy. Och idag vi ska, ni hörde ni att Jesus sa att vi ska gå till tunnelbanan. Ja. Ja, någonting jag vet inte. Ja. Så det ska vara kanske lite vlogg. En liten vlogg. I tunnelbanan. Ja. Så han skriker som tjejer, visst? Sluta! Titta vad han gör. Han skriker 24-7. Igen, titta. Det kommer bli en bra vlogg, så vi ses när vi är i tunnelbanan. Och vill du säga något till Chris Bob XT Boys fans? Vad sa du? Vill du säga något till Chris Bob XT fans, de där som tittar hemma just nu? Ska jag säga? Jag säger! Vi hade skola idag, jag och Dido, men jag och Dido vi går inte i samma klass längre, så ni vet det. Men jag och Dido vi gör tillsammans ändå, även vi går inte i samma klass, så vi är ändå bästa vän. Som vi gjorde på taxi till förra året, förra terminen, så ja. Och här kan ni se lite 15-10 sekunder på en gammal video. Ja, det var länge sedan vi har filmat förra året. Jag vill säga, Dido ska åka med mig idag, sista gången. Så vi tänkte göra sista video. Så det är sista video. Till Hökarängen på tunnelbana. Jag är med Dido. Om ni vill se Dido, jag subscribe för han. Jag vill inte säga till svenska för det gör mig svårt lite. Prenumerera på min YouTube-kanal. Subscribe och like. Och skriv om ni vill. Vad vill ni säga till Dido? Skriv här nere. Så vi är på väg till Hökarängen. Men efter sommar vi ska gå tillbaka till gamla skolan för att och då ska vi gå till samma klass jag går. Så nu måste vi vänta till Alvikstock som kommer om en minut. Så yes, så vi ses snart. Yo guys, nu är vi i tunnelbanan. Yeah. Jag får inte filma dem för att de vill inte. Ja. No. Men jag ska göra en prank till en kille att är jag i Bagamossen, så jag ska se vad han ska säga. Så Bubba ska filma mig, så glömt att like och kommentera och prenumerera på Bubbas kanal. Testat för Bubba till 200 subscribers, så det blir bra. Och sen go vi Bubba, är du redo att filma? Ja, jag är redo, vi kör vi. Let's go! Åh, vad ska han säga till han? Nu ska jag spela spel. Nej, men vänta. Nu är jag fel.
Vad står det? Vad gör du? Spel loud. Kolla här, kolla här. Vilket spel spelar du? Ew. Spela. Oh, jag förlorar, shit. Bra, bra. Ja, du bara fortsätter med den här. Tar det 20 minuter. Tack så mycket. Tack så jättemycket för att ni tittade på video på vloggen. Jo, så glöm att like och kommentera och prenumerera på den på hans YouTube-kanal. För den var jätte... rolig. Rolig, ja. Vad vill du säga och sen avslutar vi vloggen. Guys, jag vill säga tack så mycket ni har kollat på den här roliga videon, den här vloggprank och ja, sådär. Men om ni vill se Dido Kakocha igen, gör det på... prenumerera, subscribe. Like. Ja. Och sen ses vi på... imorgon. På fredag. Men lördag... ja. Kanske det blir en vlogg. Han vet inte, men... jag ska göra vlogg på helgen för jag sa till er. Och Snapchat del 2 kommer snart. Ja, Snapchat del 2. Oh. Det kommer snart. Ja, men glöm inte att kommentera och prenumerera så ses vi i... imorgon. Och vet du, han kom för sen. Så han måste komma tidigt så vi kan se på imorgonen. Ja, ja. För annars... kommer fans vi veta, alltså de kommer vi veta, vad är Dido? Ja, de fattar. Han måste komma tidigt. Vi ses, eller ni ska se han imorgon. Så vi ses, nej, vi ses. Nej, för mig bussen imorgonen. Ja. Och gummas. Ja. Ja. Så vi ses, hej då. Kanske ni ser mig, kanske, tådeln, kanske. Du måste komma tidigt. Så dina YouTube-fans kan se dig. Ja. För annars... det blir inte bra. Alltså, det blir men inte bra. Fans bara undrar, vad är Dido? Alltså, crazy man. Okej, tack ni har kollat det här roliga video. Och vi ses imorgon igen. Så... hjälp mig 200 subscribe. Jag lovar att jag kommer filma mycket om Dido ska hjälpa mig. Jo, jag kommer hjälpa han. Inte så förut. Okej, okay. Men vi ses imorgon, okej? Okay? På fredag. Hejdå! Oh, hejdå! Sista. Let's go, baby.